Ja, nej, men det finns ju, vi har ju exempel på när jag hjälpt folk då, som det var en kille som fick det present av sin snälla chef när han skulle sluta. Han hade gjort mycket bra för företaget. Så tänkte jag så här, men gå till Oscar på den tiden som jag hade ett klädföretag då, och bli ekiperad. Så hjälpte jag honom, vilket ledde till att han ganska direkt därefter lämnade sin fru då, för han fick lite dåligt samvete för det, men han hade väldigt, vilket helt annat självförtroende. Förmodligen hade han gått runt och tänkt på det här tidigare, gissar jag. Och tjena allihopa och välkomna till Loungepodden. Så kul att du lyssnar. Och jag hoppas att du fortsätter att lyssna även nästa vecka och veckan efter det och veckan efter det och veckan efter det. Och är det så att du tycker att vi kan göra någonting bättre så att du fortsätter lyssna nästa vecka och veckan efter det eller veckan efter det och veckan efter det. Till exempel tips om olika gäster eller berätta om hur jag håller på att tjata om att du ska lyssna på nästa vecka och veckan efter det och veckan efter det. Så kan du skriva till mig på Loungepodden på Instagram eller så går du in på LinkedIn, connecta med mig. Jag heter Taimo Skafari där och ger lite feedback, lite tips på gäster eller bara säg hej. Än en gång, stort tack för att ni lyssnar. Och för er som inte vet vem Oscar Arsjö är, så är han en stilguru, han är pionjär, han är en entreprenör, han är stilexpert, han är författare, han är marknadsdirektör just nu på Brothers. Och han har skrivit boken Klä dig för framgång, så gå in och shoppa loss på den. Han är också återkommande modeexpert i tv, radio, tidningar och inte minst Nyhetsmorgon. Ni har säkert sett honom på Nyhetsmorgon med Jeppe Börjesson på lördagar en hel del, och där han ger tips och tricks och råd om kläder, stil och kommunikation och personligt varumärke och allt som är kopplat till det såklart. Och det är exakt det som vi pratar om idag också. Han ger några riktigt bra steg på hur man kan tänka, hur man stärker sitt varumärke genom sin stil och sina kläder. Hur kommunicerar vi egentligen och vad ska man tänka på? Hur är psykologin runt omkring det här? Klädstrategier, klädkoder, klädångest, modehacks. Hörrni, vi sätter igång det här avsnittet. Här kommer han, Oscar Arsjö. Det var dock väldigt nervös första gången som jag var med i Nyhetsmorgon, det ska erkännas. Hur länge sedan var det första gången? 5 år sedan kanske. Men det gav också en fantastisk kick. Och sen så nästa gång blev man lite mindre nervös. Kicken minskade. Tredje gången, lite mer som att gå till jobbet och ingen kick alls. Det är ganska intressant hur det funkar. Och lika så innan jag skulle medverka första gången så kände jag så här, varför gör jag det här? Varför utsätter mig för det? Jag vill inte. Du vet, den här rädslan för att hoppa ut. Men det är ju först, det är klyschigt, men det är först när man gör det som man också får kickarna, som man utvecklas och som man verkligen känner en tillfredsställelse. Man utmanar sig själv. Välkommen till loungen, Oscar Arsjö. Tack, jag lutar mig tillbaka och ska njuta av den kommande timmen eller en och en halv. Det här ska bli riktigt spännande. Vi kommer ju ganska snabbt in på här om att våga utvecklas och våga hoppa in i nya saker. Ja. Gör du det ofta? För sällan, det tror jag de flesta gör. Vad är ditt nyhetsmorgon-grej nu då? Vad nästa nyhetsmorgon är? Mm. Det är väl lite i sin linda som jag håller på och funderar lite grann på. Jag håller mig sysselsatt som marknads-, e-handels- och affärsutvecklingschef för klädkedjan Brothers. Och i det jobbet finns det en väldigt massa spännande utmaningar. Det är en bransch som står inför en stor förändring, en digitalisering, en globalisering och egentligen en överetablering. Så det är väldigt utmanande för samtliga retail-aktörer skulle jag säga, som verkar på den svenska marknaden. Jag insatt i, men jag tror att det är ganska generellt globalt också. Butiker som läggs ner, etc. etc. Så det är jättespännande och jätteutvecklande. Och min bakgrund tidigare är som entreprenör, vilket jag ser mig själv som och identifierar mig själv som. Men nu är jag då inne i ett storbolag, sitter i ledningsgrupper och det är fackliga förhandlingar och det är omorganisationer och det är saker och ting som jag inte varit i närheten av och aldrig, måste jag känna, ens varit sugen på. Men det är väldigt lärorikt. Så jag känner att det är perfekt för mig att kombinera det hyfsat småskaliga entreprenöriella med börsnoterade storbolagsgigget. Så att det är kul. Så just nu så håller det mig hyfsat sysselsatt och tillfredsställd med, om vi pratar personlig utveckling, även om det inte är så där läskigt så att det är som man står inför stor brant och bara hisnar för att hoppa ut. Men sen jobbar jag på lite grann vid sidan om också då med andra grejer. Och där funderar jag lite grann på vad man ska göra för något kul, för det är klart man ska göra mer roliga grejer.
Då blir man ju nyfiken. Vad är eventuellt roliga grejer? Ja, nej, men det kan precis vara vad som helst. Jag startade ett e-handelsföretag som heter frontman.com som avyttrades och sedermera avyttrades igen till R&B då, som är koncernen som äger Brothers. Och den vägen kom jag in på det här jobbet. Jag började som digital affärsutvecklare på koncernen och sen så blev tjänsten som marknadschef leder då. Och så hoppade jag in på den. Men det var ett bolag som jag drev i 10 år ungefär och startade och drev upp från grunden då. Det var ett e-handelsföretag som sålde 60-tal externa varumärken och även hade en egen linje, så egen tillverkning då, utav skinnjackor var väl de som fick mest spridning och sen även andra typer av kläder. Då lärde jag mig en väldig massa saker på det. Vi var e-handelsentreprenörer, eller säga pionjärer skulle jag säga. Det var innan Zalando fanns, det var innan Boozt fanns, det var innan Mr. Porter fanns etc. etc. Okay. Så vi var de första. Jag kom från tidningsbranschen, startade en gång i tiden Sveriges första renodlade modemagasin för män, som på den tiden då inte innehöll varken bilar eller brudar eller musik eller film eller vad det var för någonting. Och drev den under några år. Det var fantastiskt kul och lärorikt på alla sätt, men det var... Och det var helt rätt timing. Det var under en tid när det pratades om metrosexualitet, en term som idag inte egentligen används. Och för de unga lyssnarna så kan man väl kanske sammanfatta det med att det handlar om man var metrosexuell så var man en kille som brydde sig om sitt yttre, kanske använde hudvårdsprodukter och rakade pungen ungefär. Då hamnade det faktiskt metrosexuell. Ja, nu är det några som säger, vadå? Gör inte... Exakt. Är det någon som inte gör det? Exakt, så metrosexualitet som begrepp har ju spelat ut sin roll, för idag gör ju väldigt, väldigt många det. Men på den tiden så använde de flesta killar på sin höjd då kanske deodorant och parfym. Om du pratar peeling eller fuktkrämer som kille, så det var mest förunnat kvinnor att hålla på med sånt back in the days. Men precis när vi drog igång den här tidningen, då började det lyftas och då började alla identifiera sig med så här, även ölfirmer och bilfirmer och allt sånt där ville identifiera sig och förknippas med mode, för mode var stil och folk ville ha stil, så det låg verkligen i ropet då. Så timing var rätt, men ändå efter ganska tidigt insåg jag att timingen för tidningar som medieformat var ju på en nedåtgående trend. Det här var ju, ja, jag är dålig på tid, men 12-15 år sedan. Tidningsbranschtrenden, den var ju väldigt tydlig redan då. Den tidningsnöd som vi nu har sett de senaste 5 åren, det kunde man ju skönja redan i siffrorna då. Men e-handelstrenden, den var ju på väg åt ett helt annat håll då för drygt 10 år sedan. Och då ville jag byta plattform. Så då drog jag igång det här e-handelsprojektet. Du såg trenderna komma och gjorde medvetet val på grund av, liksom på makronivå på det sättet? Ja, absolut. Okay. Det kan ju vara bra. Och titta lite grann på vad det finns för möjligheter. Mm. Antingen så kan man ju jobba i motvind eller i medvind, och jag föredrar det sistnämnda. Ja. Ja, det var ingen högoddsare, men spännande. Nej. Och det är som sagt, det kan ju vara bra att kika lite grann på vad saker och ting är på väg. Du startade podden. Det känns som en växande sektor. Det har funnits ett tag, och hade du startat den för 3-4 år sedan kanske hade det gått ännu lättare. Ja, absolut. Men det är väl samma sak med Instagram till exempel. Om man är lite tidigare på tåget där så är det lite lättare att slå igenom än om du skulle dra igång nu och vilja satsa. Och det finns mycket first mover advantages på många, många branscher. Vad ser du nu då? Nu tittar jag inte så mycket på trender, utan hittar jag mest på att hitta så här, baserat på det som jag har lärt mig, där jag hade en ganska komplex affärsmodell. Eller affärsmodellen i sig var inte särskilt komplex, men väldigt arbetskrävande om du sitter med ett 60-tal leverantörer då, det vill säga klädföretag, klädmärken, plus en egen produktion med x antal olika producenter i x antal olika länder, och ska sälja det med en ganska avancerad webbsida som behövs, och ja, bokföring och lagerhållning och logistik och allting sånt där, kundtjänst. Så inser man så här, det måste gå att göra någonting som är väldigt mycket enklare än det här. Så att det är inte alls säkert att det kommer bli någonting sådär. Men det jag kikar lite grann på nu, det är att hitta, okej, hur kan man dra lärdom av allt det här och alla misstag man har gjort. För det har man gjort massor. Och hitta en affärsmodell som helst inte varken har anställda eller kontor. Och jag tror inte på självspelande piano, men man kan försöka komma lite närmare. Mm. När man i alla fall har satt igång det och fått hjulen i snurr i rullning. Automatisering. Ja, man kan lägga ut en väldigt massa saker så att man bara själv fokuserar på det man är bra på. Det är en nyckel. I mitt förra jobb så gjorde man ju allting. Man backade och man svarade kundtjänst i början, och man var inköpare, man var marknadsförare, och man skrev alla texter och modell på som fotades på plaggen etc. initialt då, innan man började. Och det tar ju väldigt lång tid då. Ja,
Ja, jag förstår det. Och det är, man tappar ju fokus från, som du säger, de grejerna man kanske är bäst på också. Och det tar ju energi och kreativ kraft från sånt liksom. Tror jag alla entreprenörer känner igen sig, alltså i alla olika format. Är du redo för att gå in på det som jag lovade att vi skulle prata om innan? Ja, absolut. Jag är alltid redo för att alltid prata redo. God stil. Tröttnar du aldrig på mode? Nej, men det är det som är det fina med att jobba med sin hobby. Och det tror jag är en nyckel till lycka i livet överallt. Kanske inte meningen med livet, men inte så långt därifrån. Mm. Att jobba med någonting man tycker är kul. Jobbar man med någonting man tycker är kul, så flätas ju arbetslivet och det privata ihop. Så gränserna blir lite suddiga. För det allra mesta så är det positivt. Fan, vilken press för dig att liksom vara modeexpert på Nyhetsmorgon. Är du det fortfarande? Nu var det några månader sedan. Men jag var parhäst med Jesper Börjesson. Denna fantastiska man. Mm, han är också bra klädd. Ja, det är han. Det var lite tvekande där. Nej, inte alls. Han är bra klädd. Men jag har också glädjen av att han erkänner sig inspirerad av mig. Att jag har fått glädjen att bidra till den goda stil som han uppvisar. Det är snyggt. Och det är väldigt kul. Det är verkligen bekräftelse. Och då det jag skulle säga var att han bytte till vardagar ganska nyligen. Ah, okay. Han körde alltid lördagar tidigare, så då körde vi under många år. Sen har jag kört med 10 programledare tror jag genom åren, men det är framförallt jag och Jesper som har gjort det. Och då så vardagar var inte riktigt det formatet som funkade för den här typen av, man vill inte riktigt tror jag sitta och titta på, bli inspirerad av herrkläder klockan 07 på morgonen en måndag innan man ska gå till jobbet, utan det är lite mer avslappnad helgtittning. Det förstår jag. Man är lite för stressad för det kanske. Ja. Så tidigt. Ja. Och sen som sagt marknadschef på Brothers, en av Sveriges främsta modebolag, och skrivit boken Klä dig för framgång. Exakt. Och sen kommer du in där på kontoret måndag. Kan du få hugg ibland så här, men hur har du tänkt idag? Att jag Oscar? Får? Ja. Att, nej, det får jag inte. Ingen som vill driva med dig. Nej, de är väl så snälla mina kollegor. Men sen så just klä dig för framgång. Så jag jobbar ju mer då inom området stil och kanske personlig stil än mode. Det finns ju de som är betydligt mer utsvävande i sin stil än vad jag är, och som är mer modemedvetna. Även om jag tror och anser mig ha hyfsat koll på vad som ligger rätt i tiden, så är det ingenting som jag verkligen brinner för, att ligga i framkant modemässigt personligen. Så att jag har ju kollegor som är betydligt mer edgy när det kommer till sin klädstil och tar ut svängarna mer. Jag är mer konsekvent, därför att jag tror mer på att bygga mitt personliga varumärke med hjälp av kläder. Det kan man ju i och för sig göra om man tittar på, ja, det kanske är ett dåligt exempel, men jag tänkte på Peter Schiepen. Han ligger knappast framkant just när det kommer till mode, men han är ganska extrem när det kommer till hur han klär sig. Men det finns ju de som också gör som en del av sitt personliga varumärke att alltid vara väldigt edgy och alltid ha det senaste kläderna, men det är inte en del av mitt personliga varumärke. Det är en av de frågorna som du ska få komma till sen. Jag tänkte hur du beskriver ditt personliga varumärke, hur du, men också dina kläder. Men innan det så vill jag bara säga, när du tog upp mode där, det är därför jag har valt att bjuda in dig här också. Det andra kan bli lite väl för flummigt med mode och uppe i det blå. Nu ska vi prata om konkreta saker och hur man faktiskt klär sig för att bli framgångsrik. Exakt, och det var också lite tanken med min bok, att den riktar sig till alla de som vill få de fördelar man kan få i livet med hjälp av ett genomtänkt yttre. Så, och det tror jag att de allra flesta vill, göra det lite lättare för sig själva i livet genom att tänka lite grann på vad man har på sig. Medan alla inte är särskilt intresserade av mode, framförallt inte killar. Men det är inte riktigt den här boken handlar om heller, utan det här är mer hacks och tips. Nu är det vissa tjejer som lyssnar på det här som tänker, men fan, ska ni sitta och prata om killar hela tiden? Men jag tror det finns många nycklar som man kan ta med sig, vilket kön man än har. Det gör det absolut. Det finns många som har ställt den frågan om man kan köpa den även som tjej, och jag tror man får ut mer av det som kille, för alla plagg som exemplifieras är ju för män, men de grundläggande principerna är absolut könlösa. Men hur skulle du beskriva ditt egna varumärke som person och din klädstil? Det egna varumärke som person är nog, får man nog fråga någon annan om för att få en rättvisande bild, skulle jag säga. Däremot den klädstil som jag siktar på att uppvisa är väl helt opretentiöst och ytterst ödmjukt, kallar jag väl för luxury rock'n'roll. Bottnar i gammal hårdrockare i grunden. Känner att jag är väldigt långt ifrån hela preppy-scenen. Det kan vara snyggt på vissa, men det passar inte riktigt mig. Så att jag klär mig väldigt mycket i svart,
skinn och mocka tycker jag om. Grått, neutrala färger. Väldigt sällan eller aldrig man ser mig i en rosa skjorta. Därmed inte sagt som sagt att det inte är snyggt eller att jag kan tipsa andra om det. Men mitt personliga varumärke så har jag inte det. Och det är ju också så man pratar om att bygga sitt personliga varumärke, så är det konsekvens som gäller. Det handlar, oavsett om du ska bygga ett eget eller ett företagsvarumärke, så är det konsekvens. Annars så kommer inte folk att hinna uppfatta det. Och man kommer få olika bilder av det. Och det gäller även ditt eget, när du ska bygga ditt eget personliga varumärke. Så att ju mer konsekvent du är i din klädsel, desto mer kontrollerar du vilken bild andra människor har av dig. Eftersom hjärnan fungerar primärt i bilder, inte i ord. Så om du tänker på mig efter vi har suttit här i de här fina fåtöljerna och pratat med varandra, så kommer inte bokstäverna OSCAR komma upp i ditt huvud, utan det kommer komma upp en bild på mig, inte sant? Då kommer du tänka på, jag gissar att du tänker på mig i förkläder. Mm. Annars är det jättekonstigt. Vi får se. Jag skulle kanske ta det som en komplimang i och för sig, men generellt sett så tänker man på människor i kläder, inte utan kläder. Beroende på sammanhang då förstås, men i alla fall i affärssammanhang så gör man ju det. Och ju mer konsekvent jag är i de kläder jag på mig, desto mer kontrollerar den bilden som dyker upp i andra människors huvuden när de tänker på mig för ett potentiellt uppdrag eller vad det nu än må vara för någonting. Så att om jag alltid har svarta kläder på mig, så kommer du inte se mig i vita kläder, det lovar jag, utan då kommer du bilden på mig dyka upp med svarta kläder. Har jag alltid röda kläder, så vet jag så här, okej, jag kontrollerar att du alltid har, kommer alltid tänka på mig i röda kläder. Har jag alltid slips och kostym och kritstrecksränder etc. och är verkligen i formellt klädd, så är det den bilden. Och har jag sitt egen skinnjacka och alltid har skinnjacka, när du tänker på mig så kommer du kunna tänka på den snubben i skinnjacka. Så att därför så är konsekvensen viktig för mig när jag tänker på att bygga personligt varumärke, och också när jag hjälper andra företagsledare eller andra personer hur de ska kunna bygga sina personliga varumärken, eller förstärka snarare sina personliga varumärken med hjälp av kläder. Kläder bygger inget personligt varumärke ensamt, men det kan hjälpa till att förstärka. Finns det någon i något sammanhang där bryta det här mönstret kan vara till ens fördel? Vilket mönster menar du då? Nej, jag tänker om du kommer med svart hela tiden, alltid, och sen så kommer du till en föreläsning med 500 personer och sen helt plötsligt tar du rosa på dig. Vad händer då? Så tror jag att om jag skulle dyka upp i rosa i en föreläsningssal, så tror jag inte att det skulle gynna mitt personliga varumärkesbyggande, utan det skulle snarare vara då, förutsatt nu att alla de här 500 personerna känner till mig och associerar mig med en viss klädstil, att göra en poäng, om jag har någon poäng av någon anledning till att jag kanske vill, den här föreläsningen kanske handlar om att bryta könsnormer när det kommer till kläder. Ja, då är klart, då finns det ju en poäng. Vad är de vanligaste frågorna du brukar få om mode allmänt? Kommer folk fram till dig på krogen bara, du kan hjälpa mig, jag har tänkt på det? Ja, nu har jag två små barn så jag är väldigt sällan på krogen tyvärr. Även med på dagis då? Det är kul, på dagis gör de inte heller det. Men på stan händer det absolut. Nu för tiden får man inte skriva autografer, utan man får ju vara med på en selfie då, om det är någon som vill visa sin uppskattning. Och det är superkul, det händer då och då. Jag blir lika glad varje gång. Ni är välkomna att komma fram till mig också, hörni. Ja, jag gör det sen, jag lovar. Så det är fantastiskt kul, långt från dagligen, men det händer. Men frågorna jag får, det är sällan folk ställer frågor på stan, utan då är det mer den typen av saker. Man vill ta en bild eller kan säga så här, att de uppskattar tipsen och så där. Det är ju fantastiskt roligt att höra. Men frågorna kommer nog framförallt genom min Instagram, skulle jag säga, att det är folk som hör av sig där med frågor. Och de vanligaste frågorna där är klädkodsrelaterade, skulle jag säga. Man ska gå på någon form av tillställning och är osäker på om man ska på sig. Det är det absolut vanligaste. Ja, det kan jag tänka mig. Vi kan ju slänga ut din Instagram direkt här. Vad heter du där? Oskar Arsjö, Oskar med C, ett ord, ARR, Sigurd Johan Olof. Hur börjar du? Om du liksom ska hjälpa någon, du hjälper ju flera personer och har hjälpt flera personer. Du har till och med hjälpt företag att bygga deras liksom klädkod. Men vart börjar du om en person frågar dig, jag vet inte, vem ska vi ta något exempel? En vd, eller vilka är det du brukar hjälpa vanligtvis? Nej, men det är väl ett bra exempel. Då får man ju titta lite grann på vem han är, vad han vill och vad han har redan nu. Ofta så har du ju en tanke kring vad du har för behov och vad du skulle vilja uppnå. Du kanske redan har sett någon förebild som du tycker klär sig bra och så vidare. Då kan jag ju kanske tycka stämma in i det, eller så kan jag utmana den förebilden. Att det kanske, jag kanske har en annan vision som han skulle kunna använda sig av. Och ibland så är det en tom sida eller en öppen bok eller vad man nu kallar det för. Tomma blad säger man kanske. Och då kan en person komma och bara säga, jag skulle gärna vilja, nu jobbar inte jag som personlig stylist så generellt. Det finns andra som gör
mer frekvent i alla fall. Utan det är mer i specialfall när det är någon som jag känner på ett eller annat sätt, eller en företagsledare eller någonting sånt som det är ett kul case utav. Och då är det ju snarare, försöker jag verkligen tänka varumärkesmässigt, hur kan du förstärka ditt varumärke och ditt företags varumärke med hjälp av kläderna och addera någonting som får dig att sticka ut, som gör att du blir ihågkommen på grund av något klädesplagg eller någon stil. Lite det jag pratade om med färg är ett sånt exempel. Ett annat exempel är ju typplagg. Leif GV, jaktvästen, Sara Danius, knytblusen, hela det här knytblusupproret som startade med den hashtaggen bara på grund av ett klädesplagg som hon hade på sig. Jag tror att väldigt många fler känner till henne idag tack vare det, än om hon hade haft olika kläder på sig varje dag. Byggde återigen på konsekvens. Hon har alltid knytblus. Om hon hade det en gång i veckan skulle ingen associera med det. Skulle Leif GV ha en jaktväst en gång i månaden skulle ingen tänka på honom med det, etc. Och där försöker man hitta någon form av så här nyckel som gör att stil, konsekvens, accessoar, plagg, någonting som blir lite av kännetecken som kan bidra till att man blir påhågkommande. Det sticker ut lite grann på det sättet som är mest gynnsamt för den personen i det sammanhanget som man opererar, eller hon. Alltså, hur mycket kommunicerar vi då egentligen med våra kläder? Jo, men ganska mycket. Man, oavsett om man gillar det eller inte, så kommer man att bli bedömd delvis baserat på sitt yttre. I en perfekt värld ska det självklart bara vara det inre som räknas, men jag har inte den impacten så jag kan förändra världen själv, utan det jag fokuserar på är att hjälpa folk att profitera på det faktumet att det är så som det är. Och det är också det som ligger till grund för boken då, Klä dig för framgång. Det bygger ju på hur kan du klä dig för framgång, och det bygger ju på att just att du blir bedömd ganska stor del baserat på ditt yttre, framförallt utav folk som inte känner dig. Jag tänkte ju redan i början där att det är många som tänker så här, vilket ytligt avsnitt det här kanske kommer bli. Men jag misstänker att du har fått den frågan tidigare, många gånger. Ja, absolut. Och det finns många studier som påvisar att bara mellan 10-20% av det som du säger faktiskt registreras av mottagaren. Så resten av mottagarens uppmärksamhet går åt till att ta in hur du säger det och din intonation, alltså det sättet du säger det på, ditt kroppsspråk och inte minst hur du ser ut och hur du är klädd. Så mellan 80-90% av det intrycket som du efterlämnar när du har träffat en person utgörs av andra saker än det du faktiskt sa. Mm. Vilket är lite intressant, och där finns det såklart en otroligt stor potential. Du pratar också om någonting som jag tycker är intressant, klädstrategi. Mm. Det är väl det i stora drag det vi kommer att prata om och har börjat prata om. Jag har redan börjat prata om det. Mm. Ja, nej, men klädstrategier tycker jag är viktigt. Det är, jag vill sätta ljus på att kläder inte bara är någonting man hafsar ihop på morgonen och tar på sig för att man måste ha kläder på sig, utan att man ska tänka efter lite grann på varför man har just de kläderna på sig och vad det är man vill signalera med sina kläder. För det är ju ett verktyg för att berätta för omvärlden vad du står för och vem du är som person. Det är klyschigt, det kommer säkert bli fler klyschor under den här podden, men du får bara en chans att göra ett första intryck, och så är det. Och det har en tendens att stanna kvar ganska länge, det här första intrycket. Och jag är helt säker på att inte minst du kan övervinna vilken skara människor som helst med din charm och din intelligens. Men varför inte ge sig själv ett försprång så att du börjar i medvind så fort du går in i rummet? Och det kan man verkligen göra, för det är en väldig skillnad, och det kan man experimentera med lite grann själv. Om du går in i ett rum med en viss typ av kläder, om du går in i ett rum med en annan typ av kläder, vad du får för bemötande. Och inte minst, trivs du i de här kläderna? Det är verkligen en nyckel. Om du känner så här, jäklar, om du står i hallspegeln på morgonen och så tittar du på dig själv och känner, wow, vad jag gillar det jag ser i spegeln. Nu jäklar ska jag ut och erövra världen. Så kommer du ju få själv. Mina konklusioner är att framgång handlar primärt om två faktorer. Det ena är energi och det andra är om självförtroende. Och om du gillar det du ser i spegeln så kommer du både få energi och du kommer att tro mer på dig själv. Och om du tror mer på dig själv så är chansen betydligt större att andra också kommer göra. Mm. Och det där tror jag många känner igen sig på, alltså, speciellt liksom affärsmänniskor som ska ut på ett kundmöte, så kanske man inte sätter på sig t-shirten. Det finns ju visserligen vissa som gör det, och även väldigt kända amerikanska entreprenörer gör det också. Jag misstänker att vi kommer komma dit senare. Men det är ju kostymen som gäller liksom. Och jag känner igen mig själv. Jag har jobbat inom försäljning väldigt länge, och inför ett viktigt kundmöte så liksom, då blir det den finaste kostymen, nystrycken skjorta och sånt där, bara för att få energi. Annars så när jag går dit, jag har kört med enklare kläder också
det känns som att jag inte har samma energi. Och det är typ bara den här rustningen liksom, kläderna. Mm. Vilket, det är ju psykologiskt såklart, men jag vet inte, man kanske kan vänja sig vid att få samma energi med en t-shirt också, men ja, det, kan, mig, liksom. Det kanske man kan, men det finns ju sådana studier också som har påvisat det, att just en kostym ger mer energi. Om du tar på dig... specifikt en kostym? Alltså. Ja, precis. Mm. Specifikt en kostym just där, till skillnad då från att du bara går i en t-shirt och jeans kanske jobbet. När du drar på dig en kavaj, eller jag vet, det var kanske kavaj, inte helt kostym då, som studien gjordes på, så blir det händer någonting annat. Du känner någonstans att du ska, nu är det allvar, nu är det jobb, nu har jag blickarna på mig. För att det är något annat än du sitter hemma i soffan. Du bryter ju av direkt utav på den här rustningen som du nämnde, eller uniformen, eller vad du nu kan kalla det för, superhjältedräkten om du vill, vidare dit. Och då är det associerat med något annat. Det handlar ju väldigt mycket om associationer. Mm. Såg någon studie häromdagen som påvisar just det här med att det du dricker primärt inte... Om det som avgör vad du gillar för dryck inte primärt avgörs utav smaken, utav de känslorna som drycken medför. Det vill säga det här kaffet som du dricker och ölen som du dricker, det är inte framförallt för att kaffet är supergott eller att ölen är supergod, utan att det ger en känsla. Och det är lite samma sak med kläder. Mm. Det där kan jag verkligen tänka mig. Alltså jag har ju druckit samma vin 2 dagar i rad och det har liksom smakat helt annorlunda, och det är nog sina stadiet. Mm. Det är aldrig lika gott på måndag morgon. Nej, det är det verkligen inte. Eller du på vad man har för preferenser liksom. Men så är det. Sällan i alla fall. Nej, men vad finns det för fler såna här psykologiska saker som man kan tänka på? Alltså typ så här färger och strukturer och storlekar på kläder och så. Men alltså, det var en väldigt bred fråga. Men ja. Finns det vissa färger som man kan tänka på, som du har så här rakt upp och ner i huvudet? Det finns ju, som du vet, börjar du leta efter studier och så här, så finns det ju extremt mycket studier, och vissa blir ju kanske ganska larviga och kan säkert motbevisas. Men jag har sett studier som påvisar gällande färger då, att rött verkligen är en signalfärg när det kommer för kvinnor. Så då män som vill attrahera kvinnor, skulle det vara väldigt positivt, för att det associeras med makt och med kraft och framgång. Den röda färgen. Mm. Lite, du vet, babianrumporna är röda för hanarna när de ska imponera på honorna. Lite samma grej här. Okay. Så den röda färgen, det har man sett en del politiker, en amerikansk politiker som många har olika åsikter om, men han gillar att signalera makt i alla fall, och han har ofta röda slipsar och så. Mm. Just det. Vi säger ju inte hans namn, för det väl inte då kanske vi blir stämda. Precis. Sen nämnde du passform, och då måste jag bara ge mig in på det. Att passform... Jag såg att du kom igång. Ja, precis. Det går väl inte att prata med någon stilrådgivare, eller hur man nu ska se det, som inte tycker att passform är viktigt. Det spelar liksom ingen roll hur fina eller exklusiva kläder du bär om de inte sitter bra. Då ser det bara osmakligt ut. Så att passformen är verkligen grunden. Och du kan se fantastisk ut i en outfit som kostar 2000 kronor. Mycket bättre ut än i en outfit som kostar 20 eller 200 000 kronor. Om kläderna sitter rätt. Så att man ska bry sig lite extra om det. Det där kan man ju se ganska ofta på... Jag jobbade på en arbetsplats tidigare där vi säger att vi var 10 personer. Där klädkoden var kostym, och alla var tvungna att ha kostym. Men vissa känner ju, de vill verkligen inte ha kostym och vet inte riktigt liksom vad som funkar för dem och så. Sen kanske man kan ju anställa dig som rådgivare då. Men liksom kostym, de ville inte ha kostym, och den sitter liksom inget bra och sådär. Men när det var casual Friday, vi hade också det casual Friday, så på fredagar var det lite mer avslappnat, men det var inte så att man kom i sneakers direkt, men mer med liksom jeans och kavaj och skjorta och sådär. Och då såg det riktigt bra ut, och det passade dem, och de kände sig, man såg liksom att de kände sig bekväma i det, och det funkade bättre för dem. Så det här med klädkoden, kan det slå tillbaka på något sätt? Ja, det kan det väl göra. Det är väl inte för alla såklart. Samtidigt så väljer du väl den arbetsplatsen. Det vill säga, man inför en klädkod sådär, på en arbetsplats som är befintlig och har en helt annan typ av maner, gissar jag. Att man går runt i collegetröja och sen plötsligt så bestämmer chefen för att nu ska alla ha kostym. Mm. Det är väl ganska sällsynt ofta, eller? Ja, men någon gång måste den väl ha införts. Ja, men jag tänkte då kanske snarare att vissa hade kostym, andra hade kavaj, och någon hade skjorta och finbyxor, och sen så, men nu kör vi kostym. Så var det absolut. Snarare kanske. Ja. Och det finns ju en poäng med klädkoder, där du har en möjlighet att kontrollera då återigen bilden med omgivningen. För att om du ska bygga ett varumärke framgångsrikt,
så behöver ju som sagt alla kontaktpunkter med varumärket prata samma språk, och det handlar ju om hur du svarar i telefon när någon ringer dit, eller vad du har för meddelande på telefonsvararen om det inte är någon som är tillgänglig, eller hur den här personen som du möts av i receptionen, eller hur huset eller hur receptionen ser ut, eller i butiken, hur butiken ser ut, hur personen ser ut, vad den säger och hur den ser ut etc. Och om då alla har helt olika kläder, ja, det är klart, då blir det ju ett spretigare intryck. Så att ena gången så träffar du någon med t-shirt, och det kanske är superviktigt, det beror helt på vad det är för bransch, men det kanske är superviktigt att om det är försäkringar eller vad det nu må vara, att inge förtroende, eller en begravningsbyrå till exempel, och passar det inte med att du sitter i en huvudtröja, för det är inte det, liksom, du måste visa respekt och förtroende och sådär, och det är mer viktigt i vissa branscher. Men om man inte har klädkod och man känner att det kan vara en bra idé som chef, ledare, hur rekommenderar du att man går tillväga för på ett snyggt sätt införa det? Ja, det, i Sverige så är det ganska kontroversiellt. Mm. Så att där handlar det om att som väldigt mycket annat, så var väl Eisenhower som sa att ledarskap handlar om att få andra att göra saker man vill att de ska göra för att de själva vill det. Och det är ju ganska tänkvärt. Så att det gäller ju att sälja in det på rätt sätt och få medarbetarna själva att känna att det här är en bra idé, att de vill göra det av olika anledningar. Beroende på vad det är för företag, men att få dem att se fördelarna, ge dem exempel på hur det funkar och inte minst föregå med gott exempel själv. Och man ska ju leda genom att vara en förebild, och det påverkar såklart väldigt mycket. Om du är en förebild, en god chef, och dina anställda ser upp till dig och du själv klär dig på ett visst sätt, så ska det ju mycket till, särskilt om man då pratar om det på ett trevligt och inspirerande sätt och förklarar fördelarna och anledningarna till att du klär dig själv på det här sättet. Så ganska mycket till om de anställda klär sig rakt emot det som du klär dig. Då är det för att trotsa dig snarare, och då har man ju andra problem. Nej, men det signalerar ju en jäkla massa saker naturligtvis om ett företag. Du pratade tidigare om, eller du sa, du snuddade vid ämnet amerikanska företagsledare som klär sig avslappnat. Jag gissar att du hade Steve Jobs kanske, eller Mark Zuckerberg i åtanke. Och Mark Zuckerbergs fall då, liksom, han har ju verkligen inspirerats av Steve Jobs som hade samma kläder på sig jämt. Han var ju tidig med det här med att bygga sitt personliga varumärke med hjälp av kläder när det kommer till näringslivet. Och man tänker på Steve Jobs än idag, så den bild jag får upp i mitt huvud, det är en person med svart polotröja och runda glasögon. Det är ju så, det är ett exempel, tydligt exempel på hur man kan kontrollera den här bilden som andra får upp i sitt huvud när de tänker på med hjälp av konsekvens i sitt klädval. Och Mark Zuckerberg inspirerades av honom, inte minst i Facebooks begynnelse. Och klädde sig också på samma sätt varje dag. Anledningen som han nämnde var i stil med Steve Jobs, att all hans energi och tid ska fokuseras på att fatta viktiga affärsmässiga beslut, inte välja vad han ska på sig på morgonen. Och Mark Zuckerberg visade också upp sin garderob på Facebook, bestående av 25 stycken identiska gråa huvtröjor, t-shirts och blåa jeans. Just det. Så att han liksom tog, han hade massa olika, men det var exakt likadana allihopa. Och då signalerade han ju en massa saker om vad Facebook är för företag. Om man hade suttit klädd som den här amerikanska presidenten som vi precis snuddade vid, så hade det signalerat helt andra saker om vad Facebook är för företag. Facebook är sprunget ur en universitetskultur. Det är en kompis, vill man framstå som. Det är ett vänligt företag, du kan lita på mig. Mm. Det är lättsamt här. Och det signalerar han också med hjälp av sitt klädval. Sen har det visat sig att det kanske inte var helt sant, eftersom de har hamnat lite blåsväder i hur de har hanterat personuppgifter etc. Ja. Men det var i alla fall ambitionen. Du gick in på det här, dels avskalade klädvalet, men också att inte fokusera så mycket energi på att förändra och liksom vara kreativ, utan alltid ha samma kläder varje dag. Och det leder oss också in till klädångest. Och alltså, jag känner mig relativt så här modemedveten och tycker det är kul. Mm. Men jag tycker också att det tar väldigt mycket energi. Ja. Men ibland kan jag känna så här, fasen, jag vill bara köra luvtröjor i en månads tid, för nu vill jag bara grinda liksom. Ja. Men, och det med klädångest menar jag att jag ångest över att så här, jag orkar inte ta valen. Nej. Jag vill bara sätta på mig någonting. Jag vill bara att någon annan väljer någonting liksom. Ja. Ja. Och de har ju då, som du var inne på, tagit det valet att all form av energi ska gå åt deras business och inte vad de har på sig. Verkligen, och de har ju varit väldigt extrema i det, såklart. Mm. Man behöver inte dra det så långt där man alltid har samma plagg på sig varje dag. Men man kan inspireras av det såklart, och om man gillar det tänket, så ska man inte gå och köpa en svart polotröja på runda glasögon, för då blir det bara en kopia av Steve Jobs. Men du kan ju fundera på vad du skulle kunna bära för färg eller för typ av plagg, för någon accessoar, nyckelplagg som får dig att sticka ut.
Men gällande det här med klädångest och vad man ska på sig, så tror jag att många män gärna skulle vara i det avseendet i alla fall en 1700-tals kung som går upp på morgonen, sträcker ut armarna och ser någon som klär på honom, och så går han och levererar och gör sin grej, klädd i rätt schyssta grejer. Mm. Och det är lite den utgångspunkten också jag hade i min bok Kläder för framgång, som sagt. Så här, jag vill vara den påklädaren som så här förser läsaren med alla de här tipsen i klädväg, så att han kan fokusera på sin grej. För att de allra flesta killar är inte så superroade av att läsa modemagasin eller bloggar eller titta på modevisningar eller vad det nu må vara för någonting, för att ta en del av saker och ting, vad som händer och vad som är rätt och allt sånt där. De vill gärna få reserverat. Men om man nu inte vill köpa min bok och någon obegriplig anledning. Jag hörde inte, vad heter det? Vad finns det att köpa? Kläder för framgång. Ja. finns på internet. Så är det ju, kan man ju göra saker och ting lättare och svårare för sig själv. Och att göra det lätt för sig själv är att bygga upp en bra basgarderob. Mm. Så om du gör det och du införskaffar en basgarderob där du har ett par jeans minst, kanske två, som inte har en massa slitningar, utan basgarderoben ska innehålla tidlösa, stilrena plagg. Så ett par stilrena jeans, ett par stilrena chinos, en grå eller mörkblå kostym, om du nu bara ska ha en, beroende på om du gillar grått eller mörkblått bäst. Det är de två mest användbara färgerna. Varför inte svart? Svart är inte riktigt, jag gillar svart och jag har svart kostym på mig idag, men det är inte riktigt lika användbart i massa olika sammanhang. Till exempel om jag nu skulle gå på ett bröllop, då hade jag inte haft på mig svart kostym. Då hade jag haft på mig en sannolikt en mörkblå kostym, om det var klädkod, mörk kostym i alla fall. Dop etc. på sommaren, inte riktigt lika användbart. Medan en mörkblå kostym funkar ju egentligen året om. Mm. Om man nu har en begränsad klädbudget, om man inte vill ha lite ljusare på sommaren. Ja, men det tror jag är en jätterelevant fråga. Om man skulle köpa en kostym idag, en kostym. Man är inte en kostymmänniska, men man vill ha en. Då är det en mörkblå som är en bra rekommendation. Mörkblå är en väldigt bra rekommendation, men också en mörkgrå. Om man känner att jag är inte riktigt en blå kille, utan jag gillar mer grått. Då, båda de två är... Och det finns ju kostymer på Brothers. Ja, det gör det absolut. Och så finns kläder för framgång på nätet. Ja, exakt. Ja. Sen är ju klar. Nej, men om du gör det, du bygger upp en bra basgarderob och du har din marinullströja, kanske en eller två färger, några stilrena, någon vit och någon svart t-shirt, en ljusblå, en vit Oxfordskjorta, en ljusblå, en vit finskjorta, en rock stilren sån och tre par skor ungefär. Jag guidar till det här i boken också, men då har du en basgarderob hemma. Så du börjar med, precis när du bygger ett hus, så börjar du med grunden. Du kan inte börja med taken eller med de häftiga spröjsade fönstren. Och då sen kan du addera krydder på det här sen, om det är säsong. Men nu är det supertrendigt med leopard eller vad det är för någonting. Men jag vill ha en sån bröstnestyrk med leopardmönster. Fine, då bara adderar du till det där. Men det är svårt om det börjar i den änden. Då är det lätt att huset börjar tilta och så blir det fel. Men om du har den här grunden, då kan du också kombinera de här sakerna på en väldigt massa olika sätt. Och då ska man satsa på, tycker jag, när man bygger sin basgarderob på kvalitet. Jag rekommenderar, om man har de ekonomiska möjligheterna, att vända sig till leverantörer som är specialister på just den plaggtypen. Och där det är, för många varumärken, de har sin kärna i någonting. Vissa är så här, jeans, det är där de har sin grund, det är det de alltid kan falla tillbaka på. Sen, de allra flesta märken har ju allt mellan himmel och jord, från strumpor till kalsonger och skinnjackor, men det är kanske jeansen som är deras core i ett fall. I annat fall så är det skjortorna som är det som de verkligen är bäst på, även om de andra produkter. Och chinos är det någon som är specialister på och så vidare. Om man vänder sig till dem, då är det inte alltid billigt, men ofta får du mycket för pengarna. För ofta så är det mycket prestige i det här liksom kärnan för det varumärket. Och då håller det under en lång tid och du kan känna dig väldigt bekväm i de här plaggen. Mm. Så då gör du så. Då är det så. Du har klädångest, men då har du en bra garderob och allt det faller tillbaka på. Och har du de här plaggen som jag just beskrev, då kan du kombinera dem på en väldigt massa olika saker. Och då känner du en dag så här, men jag är rätt oinspirerad idag. Ja, okej, men bra. Jag har tittat på min basgarderob, vad har jag där? Ja, jag har mina gråa kostymbyxor och jag har min svarta marinullströja. Det funkar ganska bra. Rätt lätt. Om man vill undvika klädångest, så tycker jag att det är väldigt bra att bestämma sig dagen före vad man ska på sig. Så om du kvällen innan hänger fram i lugn och ro, hänger fram dina grejer. Och jag har, som jag nämnde tidigare, två små barn. Och då kan det vara ganska intensivt på morgonen. Och om jag ska ha ett viktigt möte eller ett framträdande, föreläsning eller vad det nu må vara för någonting, så har inte jag riktigt sinnesnärvaron att sätta ihop en bra outfit när jag har två barn som drar mig i benen på morgonen och har bråttom iväg. Så då gör jag det alltid kvällen innan, för då kan jag lugna dem, har lagt sig. Okej, vad ska jag på mig imorgon? Vad vill jag signalera nu? Och så kan jag hänga fram det och sen så
kan jag bara ta på mig grejerna på morgonen. Så det tycker jag är ett bra tips för att undvika klädångest också, att slippa ha det på morgonen, utan ta det på kvällen när du har lite mer sinnesfrid och inte känner dig stressad för att du ska iväg på någonting. Och sen de som känner så här att de har lite ångest för att jag har liksom aldrig tänkt på det här, men nu är det dags att ta tag i det, eller någon är på mig, min sambo tycker att jag borde ändra stil eller någonting så där. Ja. Hur börjar man? Det finns ju en bok visserligen. Ja, det finns en bok, ja precis. Ja, nej, precis. Alltså hur enklast liksom för att bli inspirerad i början? Ja, nej, men det finns ju, vi har ju exempel på när jag hjälpt folk då, som det var en kille som fick det present av sin snälla chef när han skulle sluta. Han hade gjort mycket bra för företaget. Så tänkte jag så här, men gå till Oscar på den tiden som jag hade ett klädföretag då, och bli ekiperad. Så hjälpte jag honom, vilket ledde till att han ganska direkt därefter lämnade sin fru då, för han fick lite dåligt samvete för det, men han hade väldigt, vilket helt annat självförtroende. Förmodligen hade han gått runt och tänkt på det här tidigare, gissar jag. Så han var så nöjd att han fick en helt ny look, blev värsta coola killen. Och sen så fick jag höra bara några veckor senare så här att om det, han var jättenöjd nu, han har lämnat sin fru. I början av podden tänkte jag att det finns ju de då, sambos eller tjejer, som kanske inte tycker att allt det här är nyttigt för dem. Att de kan tänka så här, vad kan jag köpa till min pojkvän eller fru eller man eller sambo? Ja. Men då kanske man ska hålla sig från att köpa de finaste kläderna. Ja, precis. Jag är ju av åsikten att man inte ska låta sin partner, oavsett om det är en man eller kvinna, klä en. Därför att jag tycker att det urholkar ens sexualitet, ens attraktionskraft snarare. Jag tycker att det urholkar ens attraktionskraft. Så att jag förespråkar att man ska hitta andra personer som hjälper en med vad man ska på sig, om man nu inte klarar det själv, än sin partner. Och att, för det blir lite grann som en docka som du klär på, en liten leksak till slut. Och det kan vara lite kul i början, men ganska snabbt så blir det rätt osexigt. Så att alla de män, för det är fler män som är osäkra på vad de ska på sig och behöver hjälp, så rekommenderar jag snarare då, om man inte vill förlita sig på mig, så att man hittar kanske någon kompis eller någon i en butik. Det finns jättemycket duktiga butikssäljare som man får förtroende för och kan hjälpa en att utveckla sin stil. Det där var intressant. En grej som jag tror, jag bara medan vi pratade här, så kom jag att tänka på vad som fick mig att bli intresserad av liksom mode och kläder och sådär i allmänhet från första början. Jag var helt ointresserad av det här tidigt i skolan liksom. Och sen så gick jag någon dag och bara behövde köpa en ny garderob liksom. Jag hade inte gjort det på länge. Och sen gick jag och köpte ganska mycket saker. Jag gillar inte att gå i butiker, förutom på Brothers då såklart. Men jag gillar inte att gå i butiker så mycket. Jag gillar liksom bara gå dit, köpa allting för typ så här 1-2 år framöver. Mm. Det är ganska manligt beteende. Många som, det är det va? Som gillar att handla så. Men då är snittvärdet på varje köp ganska bra också. Ja. Kanske inte en gång vartannat år, men säg 2 gånger om året är det ganska många killar som föredrar så här, gör ett inköp per säsong kanske, ett större inköp då. Jag kan nog överdriva lite, men ja, någonstans där. Men jag köpte i alla fall ganska mycket för sen, och sen så gick jag till skolan och sen så var det folk som noterade och jag fick bekräftelse. Då intressant, det här är kul. Och den som säger att den inte drivs av bekräftelse kan ju stänga av den här podden, för då vågar du inte inse det själv. Nej, det är ju ganska fundamentalt också. Från att du slår upp ögonen första gången som bebis, är det ganska uppenbart när man får barn själv, så inser man att det är en oerhört stark drivkraft för oss att få bekräftelse av vår omgivning. Mm. Att få mamma och pappas blickar, att få deras leende, få deras kärlek som sen övergår till andra personers uppskattning och kärlek och uppmärksamhet. Och visst är det så. Och tänk dig då i tonåren då. Och ja, men det blir ju väldigt viktigt såklart. Nej, men så ett tips där kanske är att också att göra ett ryck en gång och verkligen ta tag i det. Om man tycker att det är jobbigt att liksom börja lite smått här och där och tycker att det är en stor grej, bara gå ut och testa en helt ny look en gång. Verkligen. Nej, men det jag tyckte var intressant med klädstrategin där en gång är att det är första gången jag har tänkt på att man har ju strategi och mål i liksom arbetet, man har strategi och mål för privatlivet, man har strategi och mål för ekonomin, man har det för liksom hur man ska nå att liksom köpa den där bilen eller huset på prärien, höll jag på att säga. Går den där fortfarande? Märk så gammal jag är. Lilla huset på prärien. Kollar du på det? Självklart. Ja. Jag ser det framför mig när de springer ner där för kullen, barnen i det höga gräset. Ja, och den där absurt dåliga musiken också. Ja.
Men att jag har aldrig tänkt på kläder på samma sätt. Att man lägger fram en strategi för det. Att man medvetet liksom tänker på... Det är klart jag har gjort i jobbsammanhang sådär. Men, och man gör ju det när man ska på någon fest. Sådär, men att så här, tänka större än så på liksom, lång sikt. Det är en intressant tanke. Och jag som kommer från den digitala e-handelsvärlden har ju varit varit inne på att utveckla liknande tjänster med en form av gamification där du så här har olika luckor som du ska fylla för att nå den optimala garderoben. Jag kom aldrig så långt dock med den utvecklingen, men det, om någon som lyssnar så kan ni ta upp den här tråden så kan ni bjuda in mig till beta-versionen sen. Smart! Nej, men att ha en klädstrategi på så sätt, det är ju ett extremt medvetet sätt att tänka på kläder, och det är klart att det är kanonbra om man har det, om man känner så här, men jag vill uppnå det här är de sakerna som saknas i min garderob, man identifierar, kanske om det gör ett rykt om min garderob. De flesta människor har ju kläder i någon form, och oftast när du är väldigt ung så har du inte möjligheterna att investera i så jättemycket kläder, utan det här kanske kommer någonstans efter du har fått ditt första jobb där någonstans, eller senare i livet, eller att du går igenom, tänk, du kanske genomgår en skilsmässa, eller du byter bransch, eller du bara inser så här, jag är trött på de här kläderna, jag måste förbättra min stil, jag vill verkligen göra ett ryck. Och då är det ju superbra att göra det som du säger. Du börjar med en inventering, okej, vad har jag att stå på, vad har jag för grund? Du gör en utrensning, slänger grejer som du inte vill ha och identifierar de luckorna som du behöver fylla. Och sen så sätter du upp etapper med, okej, de flesta människor har en begränsad budget, det är få som kan köpa allting på en gång. Och då börjar man att prioritera, precis som du, parallellerna till i, om du gör ett företag, ett projekt i ett företag eller så. Okej, vad är viktigast? Vad är först? Börja med de här grundsidorna. Då går du tillbaka till basgarderoben. Vad saknas i min basgarderob? Okej, med de här fem grejerna. Okej, då börjar man investera i dem den här säsongen. Det är kanske det jag har råd med. Och sen så sätter man upp så här. Okej, men sen målet, det är att nå hit. Och då är det, kan jag addera X. Ja, vad har jag för budget? Jag kanske har så här mycket pengar. Okej, då håller jag utkik efter de här grejerna, för det dyker upp fynd. Man kanske väljer, okej, reaperioden. Då tror jag att jag kan fynda de här sakerna. Och sen så kan du välja att krydda och nå de här riktiga spjutspetsarna lite längre fram kanske. Så att det är kul att du säger det. Jag tror det är väldigt få som jobbar på ett så medvetet sätt med sin garderob, men det är verkligen väldigt inspirerande. Och du är den som har väckt tanken hos mig. Ja, bra. Man ska inte låta någonting åt slumpen, för då blir man inte framgångsrik. Nej, men så är det ju. Och en nyckel när det kommer till just framgång, det är ju att definiera vad är framgång för dig. För framgång enligt mig, och också som grund för den här boken som då heter Klädd för framgång, man säger, men vad är då framgång? Och det är inte bara så som jag ser det i framgång i affärer, utan det är att uppnå sina mål. Det är framgång för mig. Sen kan då målen vara att vinna en säljpitch, eller det kan vara att hålla ett jättebra framträdande, eller det kan vara att attrahera sin drömpartner, eller att få respekt i kompisgänget, kanske framförallt bland yngre killar, eller vad det nu må vara för någonting. Men det är framgång att nå sina mål. Mm. Och där kan kläder vara väldigt behjälpliga. Sen, eftersom att jag har stalkat dig som sagt, så hörde jag en story som var riktigt intressant. Det här med elbolaget. Eller elbolaget. Ja, elskåpsbolaget. Elskåpsbolaget. Vad hörde du om det? Du brukar nämna det i föreläsningen, men jag vet inte om jag har sagt det i något... Oj, kommer jag få betala för det här? Kommer jag få royalties? Exakt. Nej, men jag har för bra koll på det, känns det som. Ja. Det är nästan obehagligt. Ja, jag gillar det. Tyckte jag såg någon som tittade in genom fönstret på 5:e våningen igår. Var du? Nej, men vill du berätta den? Absolut, precis. Jag tror att du syftar på en bekant till mig som skulle axla ett elskåpsföretag. Så hans pappa och morfar, och jag tror även hans... Nej, pappa och farfar och farfars far tror jag som egentligen grundade då själva grunden i företaget. De var elektriker, och han ville göra en spin-off på det här och starta ett dotterbolag inom koncernen. Och han ville ta fasta på hela det här arvet som de ändå hade och göra någonting unikt utav det. Så det han gjorde då, han är väldigt duktig såklart på massa olika sätt. Han hade gått en kurs på Berg, så han fick massa inspiration hur man bygger ett varumärke då, just den återkommer till den här konsekvensen som även han var väl medveten om. Så att han satte upp farfarns mest elmästare brev på väggen. Han såg till att kontoret putsade bort all puts, så att det var bara tegelväggar. Bilarna som de körde i var gamla pickupbilar, och sen då som pricken över i, så vände han sig till mig och sa, men vad ska vi då ha på oss?
Och då så klädde jag killarna då, som hade gubbkepsar, de hade skinnförkläden för de monterade elskåp och så liksom när de stod där och monterade så hade de inte björnkläder eller vad man nu brukar ha på sig. Det är blåkläder. Ja, blåkläder. Ja, men jag tror det finns ett märke som heter björnkläder, tror jag. Ja, det lät bekant, men det var blåkläder jag syftade på. Och i början så gnälldes det ganska mycket bland de här. Det var 10-15 anställda. Jag tänkte, okej, men var ska jag ha min hammare någonstans? Och det här är inte alls så bekvämt att ha de här kläderna på sig. Men det jag satte på var rådenimbyxor på otvättade jeans som man rullade upp ner till. Och det skulle ha skinnförkläden, och skulle ha rutiga skjortor och gubbkepsar. Och det här blev en succé, helheten. Och när jag träffat på olika tillställningar kunder till den här killen, till det här företaget, så säger de att det första de tänker på när de tänker på det här företaget, det är de här kläderna som de har på sig. Så att där använde han sig utav kläder för att verkligen förstärka det som han ville signalera med det här bolaget. För det är ganska svårt, du kan ju prata om ditt arv och så vidare, men det blir väldigt billigt när du också uttrycker det i de kläderna som du har på sig. Och han själv då hade mycket kundmöten, mycket säljmöten, han var vd och ville att det skulle synas, så han ville inte ha det här skinnförklädet och sådär. Men han hade rutig skjorta, han hade de här selvedge jeansen, men han hade en med en tweed kavaj då, som jag kittade upp honom med till, som såg också lite sådär vintage-aktig ut för att det skulle hänga ihop allting. Så det var ett litet coolt, kul sätt att sticka ut i en ganska traditionell bransch som inte tänker så mycket på kläder. Och det är också där det finns störst potential. Som det är i elbranschen eller vad det nu må vara, där folk bara går runt i sina arbetskläder. Det minsta lilla du gör för ansträngare vad det gäller kläder kommer ju att skilja sig från mängden och få folk att komma ihåg det. Där finns det en cool potential. Det var det som jag tyckte var sjukt spännande också, summeringen av det, att är det någon som lyssnar på det här som är i en väldigt konservativ bransch, sen har de kanske lite större uppförsbacke att övertyga sina medarbetare till att göra den här förändringen, ja, också. Ja, och det hade han. Verkligen, det var ju, det gnälldes i början, men sen så började min, så dels det som du var inne på där när du går och klär dig, det som kanske, nej, men det är... häller upp en whisky. Det som du var inne på tidigare med att man får komplimanger när man snöar i kläder. När de fick några komplimanger så mjuknade de ganska rejält, de här killarna, och började känna att det är ganska kul där att få komplimanger för vad vi har på oss. Och dessutom så är rådenim jeans är ganska stela initialt, men när du går in dem så blir de skönare och skönare för varje vecka som du har på dem. Mm. Så att då börjar de mer och mer förstå så här, okej, fan, det här var en bra idé. Och sen efter några månader så älskar de mig. Ja, och sen bygger den här lagkänslan i slutändan. Verkligen. Också, liksom. Verkligen. Ja. Ja, men, jag tyckte om den. Så är ni i en bransch som är konservativ, så ta initiativet, så kanske ni kommer vara hjältar. Exakt. Om 6 månader kanske, eller 3 månader. Hur lång tid tog det? Sorry. Innan de började gilla det? Ja, ja, det var väl kanske 3 månader. Någonting sånt där. En grej nu. Nu kommer ju sommaren här alldeles strax, och det är ju bröllopssäsonger. Som vi längtar. Ja, exakt. Ska du på då? Ja, för tusan. Jag ska på ett bröllop på Fårö i nu är Kristi himmelsfärd, alltså månadsskiftet maj-juni. Det ska bli jättetrevligt. Det blir 2 dagars. Mysigt. Mm. Alltså, jag vet inte. Det kanske inte är ett vanligt problem, men jag tycker det blir så här jobbigt när det kommer hem den här, vet du, inbjudan. Mm. Så står det kavaj. Mm. Eller så står det, vad finns det för de här koderna? Och som jag nämnde tidigare, så det vanligaste frågan jag får på min Instagram är att vad ska jag på mig vid olika klädkoder? Och det finns ju egentligen 5 etablerade klädkoder. Och jag nämner de här nu i formalitetsnivå. Det vill säga, jag börjar med de allra mest formella och går neråt mot det som är lite mindre formellt. Så frack, smoking, mörk kostym, kavaj och udda kavaj. Eller smart casual då, det är en synonym för det. Och de här 5 kan vara lite förvirrande för vissa. Frack tror jag inte förvirrar särskilt många. Det som kan nämnas där är att man har ju vit fluga till sin frack. Har man svart så är man servitör, kypare, okay, på en finare restaurang. Så det ska man inte ha. Nej, missa inte det här. Missa alltså. Inte det. Och det är också den enda västen som, om man nu ska följa klädkoder, som knäpps alla knappar. Annars alla kavajer och alla västar lämnar man understa knappen uppknäppt. Men det gör man inte på frackvästen. Så det är lite intressant. Och ingen klocka, va? Nej, precis. Ska du ha klocka så ska du egentligen då ha en så kallad rova, eller alltså ett fickur. Ja, just som du har lite snyggt i västen med en kedja till. Och sen så smoking kommer. Det är väldigt få som blir så förvirrade. Många kanske får lite ångest om man inte har smoking så ofta. Jag älskar smoking. Jag har smoking ungefär 1 gång i månaden. Se till att ha det på olika tillställningar. Och har även en herrmiddag eller en herrglugg 1 gång om året. Som infaller då i gluggtider. Och jag har gjort det i över ett decennium. Bjuder mina närmsta kompisar hem till mig. Och även när vi var
i tiden, begynnelsen då när vi började med här, jag vet inte om det var 12-13, jag får kolla, jag hade annoterat någonstans 12-13-14 år sedan så vi började med den här traditionen, så kanske vi bara vid några tillfällen bara var en 5-6 stycken, så var det alltid smoking ändå. Och för kläder, nu kommer jag av mig i de här, jag ska gå vidare med de här klädkoderna, ja, sen. Det här är intressant. Men just klädkoder, det finns ju en anledning till klädkoder och det finns en väldigt glädje för mig och för många andra att klä upp sig, för att det bidrar verkligen till feststämningen. Och det är det här med att skilja från vardagen, att nu händer det faktiskt någonting annat. Det kan absolut vara jätteskönt att gå på fest i en skjorta och ett par jeans. Men det är kanske inte de festerna som man kommer ihåg om 10 år. Men däremot när man drar på sig sin smoking, eller om du normalt sett har bara en t-shirt och jeans på dig, drar på dig en kostym, slips och gör det fin, lägger i manken till, då bidrar det till att sätta stämningen både för dig och för alla i omgivningen. Och det är lite det som är syftet med klädkoden. Dels är det att gästerna ska känna sig bekväma, så att du ska veta, okej, men vad förväntas jag ha på mig? Och för att inte komma dit och inse så här, oj, jag är ju helt fel klädd här. Utan följer du klädkoden så vet du så här, ja, jag kommer känna mig bekväm. Och dessutom tycker jag, för värdparet eller för värden eller värdinnan, ett sätt att skapa den fest som han eller hon vill skapa. För att om du vill att det här ska vara en jättefin fest, ja, men då kanske det är smoking eller frack eller mörk kostym som folk ska ha på sig. Och har du då en klädkod så kan du säga, ja, men då blir det den festen som jag vill att det ska bli. Att följa då en klädkod är, tycker jag, en respekt mot de andra gästerna och åt de som arrangerar festen. Mm. Och sen så går vi vidare från smoking ändå. Och smoking, kan vi enkelt förklara det som James Bond-stil? Ja, det skulle vi kunna göra, absolut. James Bond bar ju och bär ju smoking på ett föredömligt sätt och har gjort det under många år. Så där kan man verkligen få hela bredden på alla typer av smoking som man tittar från Sean Connery och fram till Daniel Craig idag. Mm. På snygga smoking-varianter. Och sen går vi till nästa, vad var det efter det? Det är då mörk kostym. Okay. Och där kan folk bli lite förvirrade och kanske få lite ångest. För mig är det väldigt enkelt om det står mörk kostym. Det är superbra. Då vet jag exakt vad man ska på sig. Det innebär en mörk kostym. En mörkblå eller mörkrå som vi var inne på tidigare. Som är bra att ha sin basgarderob. Det innebär en ljus skjorta. Det är slips eller fluga. Personligen så rekommenderar jag slips. Jag tycker att fluga hör hemma i smoking eller frack såklart. Där det är obligatoriskt. Där är inte slips ett alternativ. Men till vanlig kavaj eller kostym så ska det, tycker jag, bara att man ska ha fluga om man verkligen gör det till en del av sitt personliga varumärke. Man vill vara lite engelsk professor eller vad det nu är för någonting. Mm. Så du har den där lite nördiga looken som en fluga ger. De allra flesta ser betydligt bättre ut i slips, enligt mig. Det här var bra. Det är sån här tips som är viktiga. som man vet liksom. Och ska man bära en fluga så ska det oavsett vara handknuten, inte en färdigknuten fluga. Det blir allt för studentikost och buttrycksaktigt. Okej. Men då får vi komma hem till dig så får du knyta den. Ja, absolut. Mm. Absolut. Bara line up. Och då är det också svarta skor som gäller till mörk kostym. Värt att notera. Så det är väldigt, väldigt enkelt. Så här. Ja, det finns väldigt tydliga regler att förhålla sig till. Så det är svårt att göra fel när du känner till reglerna. Och därefter så har du då kavaj. Och där kan jag hålla med om att det blir lite förvirrande. Därför att kavaj var tidigare mörk kostym. Som mormor skulle skicka en inbjudan och skriva kavaj, så kanske hon tänker att du ska på en mörk kostym. Men idag så innebär kavaj inte kavaj, utan du ska på dig kostym men inte mörk. Det måste vara den som är mest förvirrande. Ja, ja visst. Och det förstår jag verkligen. Så står det på kavaj på en inbjudan, då innebär det att du ska ha kostym men den behöver inte vara mörk. Och du behöver inte ha en vit skjorta på dig. Utan du kan ha en rosa skjorta och du kan ha en ljusgrå kostym eller en, ja, vad det nu må vara för någon färg som du känner för. Och det är inte lika strikt med att det ska vara svarta skor, tycker jag heller. Jag tycker bruna skor funkar alldeles utmärkt till. Och sen så har det allra minst formella utav de någorlunda etablerade klädkoderna då, i alla fall som jag nämnde, som är udda kavaj. Och då, eller smart casual. Och då har du egentligen, och där börjar det också bli, ju längre ner du kommer i formalitetsnivån i de här 5 klädkoderna, desto mer fritt för tolkning blir det. Så här är det lika rätt egentligen att ha en klubbläser och ett par gråa byxor med pressväck och välputsade finskor till, som det är att ha, som det kan vara att ha en kavaj med en polotröja och ett par under och ett par lite mer lediga byxor. Jeans tycker jag inte rimmar med den klädkoden. Men det beror lite på så här, vad du känner själv för och vad du
tror att det här är för typ av tillställning. Vill du vara säker och veta att det här är rätt formellt ändå, då kör du på klubbläsaren och så kör du en vit skjorta och så kör du med ett par gråa udda byxor till exempel. Så är du hemma där. Snyggt. Men det är lite mer fritt. Sen finns det ju en väldig massa, jag får en massa frågor, de pratar om på Instagram utav de här olika klädkoderna som folk frågar efter. Och det här är ju de som är etablerade. Men sen finns det ju en massa andra klädkoder som folk skriver på sina bröllops- eller festinbjudningar som kan vara, jag menar, allt ifrån djungelhet till sommarfin och så vidare. Och det är ju helt fritt för tolkning. Det, är ju liksom, det finns ju inget rätt eller fel då. Nästan påhittade grejer då. Ja, det är påhittade grejer. Och då får man ju som värld bara säga att sommarfin för dig kanske inte är sommarfin för mig. Det är kanske två helt olika saker. Mm. Och det får man ju då som värd och gäst bara finna sig. Ja. Men då är det deras egna fel. Exakt. Men nu har Oskar gjort det klart för de fem klädkoderna som vi i alla fall kan liksom utgå ifrån. Ja, som alla känner till. Alla som är intresserade känner till och som är etablerade. Mm. Och blir det fel så kan ni gå in på Oskar Arsjös Instagram och skriva. Absolut. Ja. Och skälla ut honom. Nu ska vi se här så vi... Med whisky. Kör. Det är fredag eftermiddag. Exakt. Vad är de vanligaste misstagen och vilka är några enkla så här grejer som man kan göra som lyfter den ganska mycket? Ja, nej men vanliga misstag är passformsrelaterade som vi nämner. Väldigt många som, jag har varit på väldigt många kontor, inte alla Sveriges men väldigt många, och en klassisk kostym, klassisk kontorsoutfit är verkligen ett par skinnskor, rätt dåligt putsade. Det är det första, ta hand om dina skor. Ingen gillar ett par oputsade skor. Det finns inga fördelar med det egentligen. Den andra grejen är just passformen. När vi pratar om den här kontorslucken så fortsätter det från skorna till ett par ganska ett par blåa jeans och sen en lite för stor kavaj. Och det är rätt lätt att få till rätt passform. Det är faktiskt det. Axelpartiet och bröstpartiet måste sitta rätt när du köper den, så därför, om du inte vet själv, fråga i butiken så du får hjälp, och därefter kan egentligen allting korrigeras. Ärmlängden, midjevidden etc. kan du ju anpassa så att det sitter bra på just dig. Så att det tycker jag verkligen är en sån fundamental grej. Sen är det så här, om du är osäker, kanske återknyter till klädångesten, är kör ton i ton. Du gör idag, jag gör idag, det är rätt lätt. Du gillar blått kanske, okej. Kör en ljusblå skjorta, en mörkblå kavaj och ett par blåa jeans. Ja, funkar. Rätt lätt att matcha. Sen tycker jag också, återigen, nu kommer jag på alla grejer jag borde sagt under det här med klädångesten. Åh, herregud. Det här var en grej. Det här en annan grej är så här, använd kostym. Många tycker att kostym är lite svårt. Kostym är det lättaste som finns. Då har du redan matchat överdel och underdel. Och sen bara drar du på den. I mitt fall, jag har väldigt sällan skjorta på. Jag nu har en långärmad stickad pikétröja på mig. Men en vanlig skjorta, vit, ljusblå eller vad det nu är du gillar, eller varför inte bara en rundhalsad marinoströja till kostymen, så är du klar. Mm. Så kostym är ett väldigt bra tips. Och no-no som sa du, det var ju passform egentligen. Ja, precis. Och sen så ska man vara försiktig med att säga inom modebranschen vad man inte ska ha på sig, för att rätt vad det är så är det trendigt. Det är några saker som verkligen, som jag aldrig kommer att stå för och aldrig kommer att gilla, oavsett om det nu är trendigt eller inte. Och det ena är foppatofflor, som jag tycker är gräsligt. Min syster försöker alltid få mig att ta på mig det när jag är på landet, men eller deras landställe, men jag vägrar. Och den andra är trekvartsbyxor, som på män är gräsligt enligt mig. Så det är väl sådana plagg som man enligt mig bör undvika om man vill signalera någon form av stil. Jag håller med dig. Men, och vi har haft Nicole Nordin här, som är Foppas fru och varit med och importerat de har gjort en hacka på den. Precis, men jag tror, om det var det de förlorade rättigheterna till eller om det var någonting annat, de hade det i sitt så här bagage. Crocs. Uggs var det nog de tappade, tror jag. Okej. Okay. Sen ett annat tips som jag hade glädjen att ge TV4s vd Kasten, som hoppade in som programledare för TV4 en gång, var att knäppa upp den andra knappen på skjortan. Många, det är ju oftast mest mexikanska interner som kanske har översta knappen knäppt, men många knäpper bara upp den allra översta knappen. Alltså vill säga, knäppa hela vägen är rätt få som gör, men många knäpper bara upp den översta, och jag rekommenderar att man knäpper upp två knappar på skjortan. Det tycker jag ger en helt annan sexappeal än en knapp. Vilket jag gjorde då på Kasten, och han fick höra det sen i flera års tid efteråt, att så här, det var någonting som folk hade lagt märke till och tyckte var bra. Bekräftelse. Mm. Och det har jag sett på din Instagram att du gör. Men det känns så här, ni som verkligen är i framkant, ni kommer, you get away with it. Men skulle jag göra det här? Det skulle inte funka. Jo, det tycker jag. Kan testa. Du har ju det.
Det är jättefint. Jag har ju en bara. Ah, du menar den också? Ja. Ah, okej, okay, det här räknar du som två. Ja, exakt. Okej, okay, ah. Men alltså inte den liksom slipsknappen. Nej, det är det två som har knäppt alla. Men nu har ju två knappar uppknäppta. Den översta knappen knäpper ju nästan alla upp när de inte har slips. Exakt. Om de knäpper upp en knapp till så blir det betydligt coolare. Ah, då hänger man. Sen beror det lite grann på hur knappställningen är på skjortorna. Vissa skjortor lämpar sig inte riktigt det därför att det blir en ganska djup ringning då. Så att det gäller att hitta en skjorta där knappställningen tillåter det också. Och sen den tredje knappen personligen har jag bara uppknäppt på sommaren. Ja, för det är det jag har sett på din Instagram och många modeikoner och sådär. Ja, och det känns ju, där kan man ju verkligen, om man har en linneskjorta på en uteservering eller vad det är för någonting. Tre knappar, fyra knappar, då börjar det bli lite mycket stranddragare för minst. John Bon Jovi med hår i bringa kommer undan med det etc. Men ja, inte för mig. Jag tänker att vi avslutar med några antingen eller frågor. Mm, jag håller i mig. Innan vi går dit bara. De tre bäst klädda personerna och de tre med störst utvecklingspotential ska du få ta fram här. Ja, den är ju oerhört svår. Ta en då. Ja, det är ju tråkigt, men James Bond är ju en stilförebild. Kommer alltid vara. Men när vi pratar då stilinspiratörer som jag antar att du är ute efter, så tycker jag att det är ännu roligare ofta att titta på Bondskurkarna. Så det skulle jag kunna ge som ett sånt tips. Det finns massa coola, välklädda bondskurkar och inspireras av dem. Spännande. Den där var roligare faktiskt. Och någon som har en stor utvecklingspotential. Det är taskigt att måla ut någon. Jag gör ju sällan, eller gör helst inte det. Men det finns, om man tittar på Melodifestivalen och sådär, slagersammanhang, och där kan det finnas en hel del med kavajarmar som slutar vid knogarna och alldeles för tajta jeans på alldeles för gamla män och alldeles för blommiga skjortor på vissa och så vidare. Ja. Där kan man få lite anti-inspiration om man vill. Då kör vi de här antingen eller frågorna helt enkelt. Överklädd eller underklädd? Överklädd. Ja, även om Oscar Wilde en gång sa you can never be overdressed or overeducated, så kan jag tycka att det blir lite konstigt att trilla in i frack på en vanlig bar. Det blir lite konstigt. Men måste jag välja mellan att vara överklädd eller underklädd, så är jag hellre överklädd, absolut. Hellre det än att vara naken igen. Ja, precis. Bar. Skulle du hellre, nu blir det här lite roligt med tanke på vad du sa tidigare, ha foppatofflor resten av livet, varje dag. Oh. Aj. Och det här hade inte sett research, jag visste inte om att du hatade det här. Eller ha byggarbetsplatskläder på dig varje måndag, men bara måndagar, men hela liksom utstyrseln. Ja, det får bli det sistnämnda och få göra någonting coolt utav det. Byggarbetskläder kan man ju göra rätt mycket av. Jag gav ett par kritstrycksrandiga såna byggarbetskläder shorts till pappa nyligen. Även den branschen har det hänt jättemycket mer med. Så det finns ändå hyfsat vettiga byggarbetskläder nu. Så att jag väljer bort foppatofflarna även där. Lasra bort skägget helt och hållet. Du kommer aldrig liksom kunna få skägg igen. Eller tatuera en tribal på vänster arm. Har du det? Nej, jag är tatueringsfri. Du kände som en sån, så det är därför jag frågar. Ja. Du är ju rockare trots allt. Ja, och jag är rätt glad att jag inte gjorde de tatueringar som jag övervägde när i min ungdom. Det är det jag tänker på tanket. Ja, alltså, tribal, även är det inne längre? Det var väl 99 senast kanske? Jag har en god vän som var verkligen före sin tid och tatuerade in som 17-åring en tribal i svanken som kille. Mm-hmm. Och det var innan det blev en så kallad tramp stamp och väldigt många tjejer började göra det. Han var metrosexuell. Ja, jag vet inte ens om det var det. Det var innan det begreppet också. Han har nu inte kvar, han tatuerar över det med annat. Nu ser det väldigt fint ut, men det var lite lustigt just på tal om att så här, då var det skitcoolt, ingen hade det. Och sen blev det lite fel. Det är det som är problemet. Det finns många jättekola tatueringar och så, men om jag skulle ha en tribal på underarmen eller lasera bort skägget, så får jag bli skäggfri. Skäggfri. Absolut. Mm. Wheelies skorna eller Buffalos resten av livet. Men wheelies kan väl vara coola, eller? Det är liksom bara själva sulkonstruktionen. Så det borde man kanske kunna göra till en grej, till och med att köra ett par snygga Oxford-skor med hjul under. Så wheelies. Kan du skriva voy bredvid också? Just det. Så åker du lite snabbare. För er som inte vet vad Buffalos är och för unga, googla det. Spännande konstruktion. Rolex eller Sjö Sandström? Ja, nej, jag gillar båda. Men jag måste ju välja här. Och det är verkligen inte pest eller coola. Det är tvärtom. Snarare tvärtom.
så säger jag nog en vintage Rolex. Sista då. Sexy sjuksköterska varje Halloween på festen. Och liksom på Nyhetsmorgon när du är där. Ja, okej. Okay. Och det lilla tillägget. Ja, men när... inte så här varje gång. Nej. Men bara på Halloween-specialen. Ah. Så här, ja, nu är Oscar Arsjö här tillbaka. Och han har lite tips till oss liksom, för Halloween-klädsel. Och han tycker ännu en gång sexy sjuksköterska gå hem. 12:e året i rad. Eller en ketchupfläck på skjortan precis under hakan. Alltid. Det här är så, ångrar du att du har kommit hit? Ja, jag är väldigt glad att inte det här kommer att infrias sen. Men, den är tuff, men det får nog bli... Ketchupfläck resten av året, alltså. Eller resten av livet. Ja. Får man ha slips på sig? För då döljer man ju ketchupfläcken. Jag säger nej på den. Ja, okej. Okay. Ja, annars hade jag tagit den. Men då får det bli sexy sjuksköterska. Jag har inte provat den än på Halloween, men jag känner mig väldigt inspirerad att göra det nu. Ja. Det är inget löfte, men en rolig tanke. Nästa gång på Halloween så ser vi Oscar Arsjö i sexig sjuksköterska-dress. Men du, jag har tagit hela din fredag. Du ska få gå hem och ta lite whisky och hänga och... tänka på mode och allt vad du gör på fritiden. Putsa skor. Exakt. Och du ska få lämna med ett sista riktigt fett så här, ett mode lifehack. För oss som har små barn. Det här sa jag en gång i pappapodden. Att när man har små kids och har en dyr klädsmak så tar man på sig byxorna sist. Det vill säga du klär på dig helt allting annat och kör ankeborg tills du ska gå ut genom dörren, då drar du på dig brallorna för att undvika banan, smör och glassfläckar på, eller inte glass ofta på morgonen, men smör och banan och allt vad det kan vara när de kommer med sina söta små fingrar och vill ta och dra i dina byxben. Jäkligt smart. Ja, tack. Ja. Så till alla papper där ute, sätt på er byxorna sist då, säger exakt. Vi. Länge leve ankeborg. Ja, verkligen. Och glöm inte att det vackraste du kan bära är ett leende. Det är snyggt. Du ska ha ett stort, stort tack för att du har varit här och att vi fick ta den här tiden av dig och fått så mycket bra tips och sådär också. Speciellt inför bröllopen här också. Tack själv. Riktigt bra. Tack själv. Jag ser fram emot att se hur tjusig eller hur stilig du kommer vara på de här två bröllopen som du ska gå. Tack så mycket. Jag skickar lite bilder till dig sen så får du köra bu eller bä sen. Eller så heter det kanske inte. Gör gärna det. Ta gärna bilden efter du har tagit på dig brallan. Ja, det Och ni kan följa Oscar på Oscar Arsjö med C då. Det är ganska lätt att hitta. Oscar med C, precis. På Instagram. Är Sigurd Johan Olof på Instagram för lite mer kontinuerlig inspiration inom stilens förtrollande värld. Och du finns på LinkedIn också, va? Absolut. Mm. Ja. Är det någon annanstans som jag missar? Nej, det är väl bara att hålla utkik efter min fina bok Kläder för framgång om du vill höra massvis, hundratals sidor med stiltips finns ute. På, i välsorterade bokaffärer och inte minst på nätet. Och sen så får vi följa Brothers resa också, så ni kan ju gå in och köpa lite kläder där också. Och så får ni ha det riktigt fett till nästa vecka. Stort tack Oscar, och så hörs vi en annan gång. Tack och hej. Tack. Ciao. Yes hörni, tack för att ni lyssnade. Och tycker ni om det här, tycker ni att det här var någorlunda intressant, tycker ni om mig, podden, gå in, prenumerera på podden så ni inte missar nästa avsnitt. Och gå jättegärna in på podcasterappen och ge oss 5 stjärnor där. Så att vi kan ranka lite högre, lite fler personer kan hitta till den här podden och vi kan växa den och bjuda in fler inspirerande gäster som den här veckan. Tack, tack, tack. Och glöm inte att följa oss på Instagram. Loungepodden heter vi där. Och mitt namn var Taima Skafari och sen hörs vi nästa vecka för då händer det grejer. Ciao!